Jag säger en miljon dollar. Tillsammans kan de aldrig bli en. Hur man än lägger ihop det får man bara en miljon idioter. En miljon dollar kommer aldrig leva som en. Om vi inte vaknar upp i drömmen, för bara döda fiskar går med strömmen. Hey, Mr. Vetenskapens värld, säg mig vad resultatet är. Om du tar en skolgång fylld av mobbning och besvär, addera sedan känslan av att livet vart misär. Sen tar du situationen gånger ett automatgevär. Ta en månad utan jobb plus en direktning, minus en försäkring, det är lika med ny bräkning. Det blir en hemlös individ. Det är ingen svår matematik att säga en miljon nollor. Tillsammans kan de aldrig bli en. Hur man än lägger ihop det får man bara en miljon idioter. En miljon nollor kommer aldrig leva som en. Om vi inte vaknar upp i drömmen, för bara döda fiskar går med strömmen. Min vän har ett dilemma, för vägarna är två. Ska han svälja sin stolthet, vara trevlig och gå, eller sätta hårt mot hårt som innebär av fyra stålar. Har levt många hundår, bara fem inlås. Han säger nu ska de statueras exempel. Han är så sjukt trött på att bli spottad på. 9 månader tar livet att bli till, men blott en tiondel sekund slocknar de på. En miljon dollar. Tillsammans kan de aldrig bli en. Hur man än lägger ihop det får man bara en miljon idioter. En miljon dollar kommer aldrig leva som en. Så vakna upp i drömmen, för bara döda fiskar går med strömmen.